Och Gud sa det. Må vattnet frambringa ett vimmel av levande varelser. Må också fåglarna flyga under jorden under himlens fäste. Och Gud skapade de stora havsdjuren och hela det stim av levande varelser som vattnet vimlar av efter deras arter. Likaså alla bevingade fåglar efter deras arter. Och Gud såg att det var gott. Och Gud välsignade dem och sade: var en fruktsamma och föröken er och uppfyll vattnet i haven. Och också fåglarna föröka sig på jorden. Och det blev afton och det blev morgon den femte dagen. Men en dimma steg uppifrån jorden och vattnade hela marken. Och dystra blev änglarnas ansikten, till nästa morgon hörde de sina likas smärtskrin. Med genomblöta vingar kunde de icke lyfta till flykt. Och smärtan i deras ben var för djup. Varma hand räcker solen sin första smekning. Dagen gryr, trots att i markens läppar nattens svala fuktiga andedräkt vilar och hennes kropp täcks av nattens mörka vidrörande kvarvarande svettdroppar. Människorna ovetande kallar dagg. I oräkneliga årtusenden pågår dessa tre damers oskuldsfulla kärlek, vilken åtföljs av fullkomligt oförståelig, pålitlig fågelsång var morgon, var afton. Och skådande människans besjälande andligheten, lystna ögon, när de lyssnar till fåglarnas vackra sånger. Ingen har hittills tänkt tanken att sadism kan vara så oskuldsfull. Och därför inkubator, fåglarnas äggvärmare, har transformerats till ballettdansarnas morgonsol. Och om humanism inte endast hade värderats vid människokärlek, hade det på jorden sedan länge funnits inkubationspunkter där fåglarna om morgonen kunde torka sina om natten nedfuktade vingar. Thank you.
teatern. Själens striptease. Tempel. Utbredningen av biktens hemlighet är detta templets existentiella grundsten. Med indulgensbiljett i handen uppfyller människorna templet och ser på hur det av naturen utsedda offerlammet inför den högsta makten offras för att utplåna deras synder. Jag ber er. Min plikt är att be er. Grip tag i yxan! Hugg er i benet! Sätt upp era händer till bön! Kanske att smärtans tår äntligen är salt!